Jag kommer inte att lägga fingrarna emellan. Nonchalerar ni mig, så nonchalerar jag er. Vill ni ha det otrevligt, så gärna för mig. Herr Pettersson, var vänlig att fortsätta. Sedan Fabius Maximus sålunda hade brutit upp, tågade herren 10 dagar, varefter den slog läger vid floden Igas. Underbefälhavarna kallades till konsuns tält, där denne tillsade dem, med att, och då ju emellertid icke vore oförenligt, att man, såvida fälttågsplanen skulle, jag kunde inte få ut den där meningen, lektor. Jaså? Jag besvärar herr Pettersson att ta nästa mening. Detta syntes legaterna vara, och sedan enskilt sinsemellan. Men detta till trots. Herr Pettersson har inte haft tid att öppna böckerna till idag. Åtminstone inte där läxan stod. Men jag ska vara snäll. Jag ska ge Pettersson tillfälle till eftertanke. Herr Wigren fortsätter. Detta syntes legaterna vara en god uppgift. Står det så? Carling? Förespegling. Fortsätt. En god förespegling. Varvid det kom överens om att en stor gåva skulle givas åt... Kan inte herr Jan-Erik Wigren tala svenska? Det heter inte giva en gåva. Det är dålig svenska. Vad heter det, herr Wigren? Det är att vara snabbtänkt. Ställ. Överlämna en gåva. Har herr Wigren hört talas om det? Förr? Ja, visst ja. Ja, visst ja. Fortsätt. Trädde det inför konsuln och försäkrade att det vore redo. Ja, tack. Det var dit vi hade. Bereda någon glädje, Wigren? Affikre allekväm letitia. Ingiva någon fruktan? En allekväm timore. Ingiva? En... No? Ingikre. Det var någon som viskade. Genetiv opersonliga verb. Exempel. Kreutz. Miseret, penet, ett piget, puddet, tedet. Skona, Karlsson. Parco, paperki, parsum, parkre. Flå, bokstet. Plango, plantisi. Fel, bäster. Plango, plansi, plankton, plangere. Caesar hostem aggressus divigit. Wigren. Caesar angrepp och besegrar fienden. Exempel på vad? Participial konstruktion. Mm. Vilken av dem? Participium conjunctum, det predikativt attribut. Till vad? Har inte herr Wigren läst på läxan? Jo, det har jag. Jag tror herr Wigren ljuger. Nej, det gör jag inte. Inte det? Nej. Jaså? Jaha. Vilka verb står genitiv? Vi verb som betyder påminna om, minnas,
glömma, anklaga, överbevisa, döma, frikänna vid affärsvärv. Exempel? Estimo. Jaså? Facchio, du Caputo. Jaså? Camor. Merchior. Dono. Wigen påstår fortfarande att ni kan en läxa. Ja, jag kunde den då igår. Herr Wigen är lat. Ni nonchalerar mig om mina läxor. Nej, det gör jag inte. Jaså? Inte? Släpp boken. Börja på dagens läxa. Fort! Fort! I tre dagar rasade slaget. Slutligen gjorde romarna ett stormanfall och jagade Hannibals trupper på flykten. Därvid tog sig ett stort antal soldater till fånga och förde dem därpå inför konsuln. Vad är det här? Herr Wigen använder otillåtna hjälpmedel. Glömde sudda ut. Glömde sudda ut? Ja, visst, det är klart. Glömde sudda ut. Fusk, min herre! Fusk! Tråkigt att tvingas bestraffa en elev för detta kriminella förfaringssätt 2 månader före studenten. Fjorton dagar före skrivningarna. Mycket tråkigt är det. Mycket. Jag ska tala med rektor. Vi får nog en hel del med varandra att göra. Herr Jan-Erik Wigren. God middag. Det blir banne med sköt och man blir av med det här eländet. Åh, ska man slagga. Oj, oj, man ska slagga och krubba. Ge blanka den lilla gamla inrättningen. Kom nu, Wigren. Gå och köpa knasten.